Veckans inslag om Marieberg presenteras av KNAB. Verksamhet drygt 100 år på Marieberg i Kristinehamn är på väg att avslutas. Kristinehamns kommun och KNAB söker nya vägar för fortsatt verksamhet i den här unika miljön. Man utlyser en pristävling där man vill att kommuninvånarna ska komma med förslag till verksamhet och utnyttjande. Första pris, en tavla, en mycket vacker sådan, gjord av konstnären Bengt Olsson som själv har sponsrat tavlan. Man vill också utnyttja samverkan mellan konstnärer, beslutsfattare och arkitekter. Bengt Olsson kommer inom kort att leda verksamhet i Göteborg, infarten mot Landvetter, för att få det så konstnärligt utformat som möjligt. Kan vi i Kristinehamn inte utnyttja Bengts förmåga att utnyttja barriärer? Får vi höra hans synpunkter? Ja, det är för mig väldigt roligt naturligtvis att Kristinehamns stad har vänt sig till mig i det här sammanhanget, det måste jag säga. För det första, Marieberg ligger mig väldigt varmt om hjärtat, därför att här sprang jag mycket som barn. Min morfar var en gång här uppsyningsman och min mamma har arbetat här under ett 15-tal år. Så att jag känner för den här miljön, och jag kan väl säga att den ligger ju otroligt vackert placerad här vid Varnumsviken. Man kan nästan säga att Varnumsviken är aldrig så vacker som härifrån egentligen. Här går ju solen liksom ner, va? Och här glittrar det i vattnet på kvällarna, och det är ett vackert ljus här ute. Sen är det ju ganska fantastiskt att ett hospital ska nu få liksom bli kanske någonting helt annat. En plats för en kreativ verksamhet. En kreativ verksamhet av ett helt annat slag. Man kan nästan säga att man vänder allt sammans upp och ner på något vis. Och det är ofta så i livet att saker och ting som man tror ska vara så från början blir tvärsom på slutet, va? Det är ett spännande projekt faktiskt som Kristinehamns stad har börjat på att tänka i här. Och som sagt, det finns väldigt stora möjligheter, för vi har ju en rad magnifika byggnader. Helt otroligt fina byggnader. Oftast var hospitalen i Sverige byggda med en arkitektur och förlagda på bästa möjliga vis. Både i Piteå och Västervik ligger de så där kolossalt vackert. Och det är en stil för sig, kan man säga. Och kreativitet, det är ju vad vi behöver idag i vårt land, i allra högsta grad. Man kan väl säga, på den tiden då man hade mängder av pengar, va? Då kunde politikerna på något sätt fördela dessa pengar. Och det var ju en sak för sig, och i och för sig kanske inte så svårt. Men idag saknar vi medel, och vi kommer kanske på lång sikt att sakna medel. Vad vi behöver i Sveriges land idag,
Det kanske inte bara arbetstillfällen, utan det är produkter som vi kan få ut någonting utav, som kan vara en början till, låt oss säga, nya saker som vi kommer att exportera och även göra oss nytta av i Sverige för oss själva. Och jag tror att kan vi skapa här inom det här området ett kreativt center med till exempel bara ta det här huset som vi nu sitter i. Och det här huset, det är gamla terapin på Marieberg. Ja, och när jag kom hit för några dagar sedan och de hade frågat mig om vad jag trodde om eventuellt att göra ett museum för levande konst här på Marieberg till början med, så kom jag först till ett annat hus, Maskinhuset, gamla bageriet också. Och det var ett vackert hus, men det kändes jobbigt att ta hand om. Så kom vi sen hit till det här terapihuset. Och jag får väl lov att säga att sal efter sal efter sal som vi vandrade igenom, så blev jag allt mer häpen över vilka kolossala möjligheter. Hela huset är ju faktiskt färdigt till ett kreativt museum. Det är ju ljust. Det är ju har ju rena väggar. Det har en arkitektur som helt sonika bara öppnar sig. Va? Vi har på något sätt träffat någonting som är definitivt otroligt. Vi har fantastiska lagringsmöjligheter, inte minst fantastiska skyddsrum där vi kan bevara saker och ting som vi är rädda om, som inte behöver brinna upp i första taget. Redan det är ett stort värde. Så här finns en ram som är otrolig. Sen finns det som sagt andra saker att drömma om utanför i andra hus. Men det tror jag att vi ska låta, så att säga, just kristenhamnarna få vara med och drömma om. Så det vill jag själv inte gå in på, även om jag har några idéer till utöver detta museum. Men vad som är roligt, otroligt roligt, det är ju som sagt var att man frågar i alla fall en konstnär. Jag tänker då inte på mig här i första hand, utan överhuvudtaget en konstnär. Så här i begynnelsen. Det är någonting alldeles nytt. Det var det som så att säga gjorde att motsatsen tidigare i Sverige efter kriget och fram till bara för en 5-6 år sedan, att vi konstnärer var helt ställda åt sidan. Vi som kanske har de visionära möjligheterna att se saker och ting. Och varför vi har det, det är väl kanske det som gör att vi sysslar med konst. Men sen har vi också, vi har vår blyertspenna, vi har vår pensel, vi har våra färger. Och de instrumenten i sig själv, de är så känsliga. Så med de instrumenten kan vi tränga in i vårt inre. Vi kan ha en dialog med det här materialet. En linjal redan, den är så att säga begränsad. Va? Andra redskap är alldeles för klumpiga. Liksom, va? Men med våra medel kan vi analysera tid och rum. Och det är ju så faktiskt att det är ju konstnärerna som alltid brukar så att säga ha öppningarna på vad framtiden kommer och visa sig. Utan Picasso, utan Mondrian, utan Calder och eller Leonardo da Vinci hade inte världen sett ut som den gör, va? Och det ligger långt, de ligger långt före många, många gånger. Tyvärr så kan jag säga sig så här att vår situation under lång tid har varit faktiskt så att om vi går tillbaka till renässansen, då kan man väl säga att samhället var brett på det här viset. Människor deltog i skapandet av städer, av överhuvudtaget allting. Och det var konstnärerna en viktig del. De var både målare, de var vetenskapsmän, forskare, de var allt sammans. Sen blev det trängre och trängre och trängre allt eftersom på något sätt. Men fortfarande på 1700-1800-talet så var de med i bilden. Carl Larsson, han skapade en miljö för hela svenska folket. Men omkring 45, om vi säger så, efter kriget, då var spetsen så tunn överhuvudtaget som det tänkas vara. Och det berodde delvis på funktionalismen som så att säga hade så att säga
hittat på att bara det fungerar så är det vackert. Det var inte sanning. Det var en missuppfattning kan man säga som sen har visat sig. Sen blev även funktionalismen vid den tiden missuppfattad. Och där då efter kriget när allt samman satt igång, då bara rusade tåget iväg och all estetisk känsla försvann. Och det är det vi så att säga är drabbade av i så hög grad i vårt land idag. Nu börjar det på igen så att säga sedan bara några år tillbaka att bredda sig. Därför att vi, när vi har dålig ekonomi, då måste folk till att tänka. Och då har det lustigt nog även blivit så att vi konstnärer är med i spelet igen på ett nytt sätt. Och det gläder ju mig i högsta grad. Nu kan jag väl säga att det är inte alla konstnärer som är intresserade av sådana här saker. Kanske det är de som sysslar med sitt måleri och vill stanna vid det. Men i mitt fall, och jag vet många, så har vi varit så att säga deltagande i skapandet och tänkandet i samhället, arkitektoniskt, miljömässigt och på många sätt, va. Och det är det jag tror alltså att vi har möjligheter att vara här alltså. Och jag tror att det här huset här, det kan bli ett museum som skiljer sig ifrån till exempel Rackstadmuseet som är någonting alldeles enastående. Det är ett fint byggt museum där konstnärer faktiskt också varit med och sagt vissa synpunkter rent arkitektoniskt. Men det är ett museum som handlar om vad vi kunde på seklets början, va? Då konstnärer fortfarande var med i samhället, va? Det byggs ett museum i Karlstad, Värmlands museum nu, tillbyggnad. Det är ju ett museum som bygger mycket på traditioner bakåt i tiden, finkultur och nybyggarkultur och gamla allmogegrejer. Och jag kan väl säga vad jag förstår, så den här moderna avdelningen där, den kommer att placeras på andra våningen i det gamla huset. Här har vi ett museum som, och en lokal som kan bli ett levande museum för dagens konstnärer. Kan det ha internationellt värde? Absolut. Och jag har tänkt sig så här till exempel att den här byggnaden här, den skulle kunna till exempel på ett par lokaler bli gästateljéer, va? Med det menar jag, i Amerika finns mängder utav möjligheter för konstnärer från alla världens hörn att komma till universitet och vara ett tag, studera och lära saker och ting. Skulle vi kunna ha ett par sådana lokaler till exempel här som utbyteslokaler, då tror jag att vi vore först i Sverige. Nu känner jag så lite till vad som händer i Sverige egentligen, men jag har inte hört det förut. Så skulle vi till exempel ha ett par sådana lokaler här som utbytesmöjligheter, så skulle vi kunna bara det skapa en spänning som i sig själv är unik, va? Att liksom kunna sen vandra ut i detta område och se den gamla Svandammen, den här gamla herrgårdsbyggnaden, hela den där miljön överhuvudtaget, och sedan de här gamla, stora, mäktiga byggnaderna som jag talade om i början. Allt sammans där ger den variation av så att säga liv som vi människor egentligen måste ha för att tycka att det finns en mening, va? Att vi kan se både tillbaka och få inspiration framåt. När vi jämnar allting med marken, då har vi ingenting bakom oss. Här har vi saker och ting bakom oss som en gratis inspiration, va? I denna som sagt var fantastiska miljö. Det är en värld för sig kan man säga. Och jag tror att för Kristinehamns del, om vi satsar här nu på detta område,
som visserligen ligger lite vid kanten av själva stan. Många kanske skulle tycka att vi drar oss in i stan och gör saker och ting. Då skulle ingen reagera utanför Kristinehamn. Men gör vi detta så att säga utanför stan, koncentrerat något nytt här, då blir det en effekt som sen kan ge ett avstamp lika starkt som Picasso-skulpturen som står ute vid fyren. Va? Det breddar stan och det går att prata om det. Va? Det går att göra någonting av det. Jag tänker lite grann på Strindberg. Om jag inte minns fel så skrev han i nya esplanadsystem: här rivs för att få luft och ljus, här rivs för nya esplanaden. Och då tänker jag på en liten, inte en liten, rätt stor byggnad som ser ut som en fyrkantig borg nästan. Det här gamla lagårdsbyggnaden. Ska man spara sånt? Ja, nu kommer du in på en sak där visst kan man spara den och visst ska man spara den. Och jag har själv en idé om också där vad man skulle kunna göra, och jag kan väl för all del berätta om den också. Vad som är fantastiskt överhuvudtaget med Kristinehamn, det är ju det märkliga fenomen att Kristinehamn är en slags medelpunkt i Sverige geografiskt. Vi har lika långt avstånd till Stockholm, till Oslo, till Göteborg. Och vi har lika långt till Östersund som vi har till Köpenhamn eller Malmö. Vi ligger dessutom på ett mycket intressant geografiskt bälte överhuvudtaget. Med det menar jag, här i den här delen av Sverige, här har vi fyra säsonger. Vi kan ha en bra vinter, vi har en lång vår, vi kan ha en sommar och vi har en höst. När mil norrut finns det ingen vår. Och när mil söderut finns det ingen vinter. Vi har fyra säsonger här. Med det menar jag att om vi gjorde oss nytta av detta så skulle vi kunna få ett intresse kring hela den här bygden med det fantastiska läge vi har. Vi har Vänern som ett stort innanhav, ett av de vackraste vi har i Europa. Vi har skogar, vi har slätter mot väster, vi har en rik natur alldeles inpå här. Och vi har infarten till Värmland. Det här kan man väl säga Värmland i princip börjar. Och när du talar nu om det här, de här ladugårdarna där uppe och de här grejerna här, då har min tanke varit i många år, den framförde jag faktiskt när fortfarande Gustavsvik fanns. Varför ska vi inte göra här i Kristinehamn ett centrum där Värmland visar sina produkter utav vad det vara månde? Här skulle kunna bli industriprodukter och hantverksprodukter och vad som helst i till exempel de där lokalerna. Så när folk kommer åkande, låt oss säga från andra delar av Sverige, så passerar man ju här ute på vägen. Då har man med en gång en början till, kan man väl säga, vad Värmland kan producera. Sen kan de ta dessa kontakter när de sen drar vidare in i landet. Va? Men då har vi det här redan i starten. Detta inom detta kreativa område då, Marieberg, med detta museum som jag vill kalla kreativt museum. Nästan en slags, jag skulle säga, experimentmuseum till en del. Och sen alla andra då idéer som vi hoppas då att kristinehamnarna ska kunna tillföra detta. Då tror jag säkert att då kan vi öppna en grej, en kanal här som få städer kan prestera alltså. Vi behöver så att säga idag kreativitet. Vi måste börja på förstå att vi ska skapa ting för att ha en chans i världen idag. När Asien och alla andra länder jobbar för full maskin, då går det inte bara att tro att vi ska fördela arbetsuppgifter. Vi måste skapa grejer som ger arbete, inte bara att det skapar arbetstillfällen. Vi måste få grejer som säljs inom landet, utom landet. Och det tror jag vi kan ha en bra bas för här.
Ja, då ska jag be att få tacka dig Bengt för de här orden. Och till alla kristinehamnare så vill jag säga så här. Hoppas det här har varit en liten injektionsbruta till att komma med friska idéer. Gärna utöver vad Bengt har kommit med här. Absolut. Det är väl bara lite grann. Tack så mycket, Bengt. Trevligt om det blev någon slags aktivitet där ute. Och att det bara ska stå och förfalla. Eventuellt ha någon fritidsverksamhet och ha häst och hund och katter och allting som finns på nära håll. Möjligen. Och sen en fin parkanläggning runt omkring. Det skulle vi kunna bygga bostäder att det är gamla. Där skulle sjukhuset ha legat, tycker jag. Mm. Kommunen bör stimulera då. Företag att flytta hit? Ja, återgå till det gamla igen. Vad tycker du vi ska göra med nya Marieberg? Beställ broschyren, ring 34200 och var med i vår stora idétävling.